vevar det, eller de kan vara vänstervevade. Nu ser det märkligt ut när jag gör det, eftersom jag vevar baklänges. Men det är bara för att jag är högervevare och rullen i sig är vänstervevad. Och så kommer fisk där ute och väljer den att rusa. Då måste den ha någonting att gå på. Så det är det vi lägger på allra först då. Vi gör en spolaxelknut. Och för de som har spinnfiskat så är det väl ungefär samma knut, misstänker jag. Jag drar igenom nätvarv. Sen så gör jag en vanlig enkel knut runt båda delar. Jag får hålla i den där. Ja, det här blir jättetråkigt. Här ska jag snabbt spola. I det här fallet lägger jag på 100 meter av den anledningen att det får plats. I normalfallet så sitter en sån här klisterlapp på som berättar att det här är bakändan. Man slår bara en ögla. Det är så tuffa förutsättningar då. Ja, det är det. Har man nu ingen ögla, man har inget nålknutsverktyg, så kan man då antingen, om man har en ögla, eller så får man knyta en ögleknut i bakänden på tapsen. Skapa ett litet slack. Och så går vi in med linan där. Så nyper den där mot sig. Och sen är den tapsen 9 fot, vilket oftast är en spörlängd. Och så är det då lite rörigt. När man köper den här första påsen så heter det taps. När man köper den här rullen så heter den tapsmaterial eller spetsmaterial eller tippet. Då tar man 6-7 cm utav spetsmaterialet och så har man 6-7 cm av tapsen. Lägger man ihop dem när de lott. Här börjar det vara viktigt att man gör knuten långsamt så det inte blir värmeutveckling. Och man fuktar också knuten för att få det svalare. Och så här lägger man på backing, fluglina, taps och tapsmaterial. Mer behöver man egentligen inte lära sig. Och den första punkten kallar vi för stopp och paus. Och det betyder att vi måste ha ett stopp som följs av en paus. Och har vi ett lite mer distinkt stopp, då skickar vi energi någonstans. Man ska inte rycka loss när det fastnar. Då är det risk för spöbrott. Man vill dra spö och sen vända över det sent så spöet böjs. Bra. Vänder jag över nu, då kommer jag ha en sen rotation. Och då har spötoppen gått i en så rak bana som möjligt. Och i vissa fall förstår man vad det betyder och i vissa fall inte. Om vi vill kasta dit så kommer det inte bli bra att göra bakkast dit och försöka kasta här. Blir man jätteintresserad av flugfiske och alltihop och så kommer man så småningom vilja lära sig att skifta vinkel direkt. Härligt, nu ser det perfekt ut. Vänta här, varför dör du nu? Hallå? Jag ska få iväg det här med kraft. Ja, nu sträckte det bara. Det var inte meningen. Man kliva bak ett steg och man kan kliva fram ett steg när man behöver förlänga sin kaströrelse. Det där lilla sista. Då får jag ju liksom lägga mig i brygga ungefär va? För här är det stopp. Så jag tycker själv att det är i alla fall ett bättre grepp än tuggrepp. Ja, då har du det. Kan du stå och kasta en stund, ska jag stå och kika. Och så står du så här och svänger lite med spö. Då har vi missat den här raka banan på spötoppen. Det kallas för en slingpack, som man kastar över huvudet och sen så kan man dra fram den när man behöver ha den. Och det som jag tycker man måste ha, det är en klippare och gärna som i det här fallet med en rensnål. För ibland så är ögonen på flugorna igenlackade och då spelar det ingen roll hur bra syn man har. Det går ju inte och trären då, utan då måste man liksom klicka ur lacket då. Sen för det fisket när man fiskar med torrflugor och ofta så här imitationsfiske som är vanligt efter öring och harr och regnbåge och röding och så här.
Då vill man ha torrflugemedel som hjälper flugan att flyta. Sen vill man ha en piang. Både för att ta ur flugan ur munnen. Kanske för att klämma in hullingar som vi kommer göra här idag. Och ja, den kan vara bra ibland att lösa upp knutar och skogsnören som trilskas eller vad som helst. Liksom. Men en liten piang vill man ha. Sen är det bra att ha någon form av hov. Det här gick inte. Som man slår ut ungefär som en sån här fotoskärm. Man vill gärna ha något polariserande glasögon. Jag har lovat min tjej att inte ta på mig de här för att hon tycker jag ser förskräcklig ut. Eller jag får i alla fall inte ha de här när hon är med. Ser ut som en skön teknogubbe eller någonting. Men de här polariserande glasögonen, de bryter reflexerna i ytan så man ser ner i vattnet lite bättre. Flugor och flugaskar. Oj, här har myrorna hittat in i mig. Här så har vi dagsländer och nattsländer och fjädermygg. Kanske även sävsländer som akvatisk insekt. Vi har även trollsländer och flicksländer. Dra ut lite lina. Hon hade en extra fluga här. Kom med här. Ja, då vill du vara där. En sån där grej brukar jag kasta på. Sjösandslända! Hoho! Maffigt, sjösandsländekläckning. Nu kan det hända grejer kan jag säga det. Det är lätt hänt. När man står där så kommer vinden helt plötsligt i ryggen. Ja. Och då helt plötsligt så blåser liksom linan inåt. Inåt istället för en harhöra. Hela tiden med riktningen, ja, precis.